Okej, god morgon gänget. Klockan är 11. Segt. Men vi är lite sega att komma igång idag för att vi var ute igår. Som ni kanske såg i förra vloggen. Men det som är planen nu är att vi ska cykla och få i oss lite mat. Sen har jag ingen aning så jag får uppdatera er längs dagens gång. Okej, oj vi kanske ska stänga av sen. Så. Vi är redo att cykla till något käk. Det här är min outfit, det är en klänning, okej, bra. Shoes. Och sen här i har jag baddräkt. För att vi planerar att typ göra något som inkluderar en baddräkt. Vänta, jag har ingen talförmåga, okej, vi åker nu. Okej, så fick jag precis reda på att Tele2s så här, tjänster ligger nere så att det går inte att surfa sms eller någonting utomlands. Oj, nej, vänta. Hedvig, igen. Hedvig, vänta, det här händer varje dag. Hallå, nej. The bakis mat is real. Kolla på det här. Alltså det är typ världens största tallrik med nachos. Här har vi lite dipp. Och sen Hedvig har en riktigt grisig burgare. Mission 1 för dagen är att vi ska hitta en baddräkt. Gårdagen så dök tydligen inte för. Nej, jag vill ha en ny. Liksom men den här ser exakt likadan ut som den igår. Vi vill liksom inte synas idag på stranden. Nej. Okej, okay, mission 2. Vi är redo med våra bikes. Och vi ska försöka ta oss till Christiania. Jag gillar ju konst då. Ja, ah, det är därför jag åker in. Okej, okay, tja. Okej, okay, we made it. East coast. Nej. Men det är som gravstenar här typ. Där är vi. Vad är det som händer? Uppdatering, man blir liksom hög och går in här. Det var ganska mycket... Ja, jag saknade lite konst. Hej! Vi hamnar här igen. Är du naken? Ny baddräkt, ser typ likadan ut, men... Och Hedvig är fortfarande naken. Och sen efter det här så tänker vi typ ta en nap på hotellrummet. Because lack of sleep happened tonight. Okej, hörni, uppdatering. Klockan börjar närma sig 9 på kvällen. Och vi har bokat bord på samma restaurang som vi åt på igår. Sticks and Sushi, för att det var det godaste vi har ätit i hela våra liv. Och vi kommer inte få äta det på ett bra tag. Så att vi kände varför inte. Det var alltså vår sista dag här i Köpenhamn. Så vi ska käka lite sushi igen. Och sen får vi se vad kvällen har att erbjuda. Vi vet inte riktigt. Vi hade ju planerat utgång idag, men eftersom vi gick ut igår så är vi kanske inte lika taj på det idag. Men vi får se vad som händer. Let's go and have some sushi. Yes, he's back. Back again. Så här ser det ut här. Vi brukar sitta ute dock, eller brukar. Alltså vi är hemma. Can you mix something good with this one? Feel really good to drink with this one. Yeah, good. Thank you. Update. Ja, det blir ju utgång då. Det blev några drinkar här nu i väntan på bordet. Vad bra. Ska jag fråga om vi kan få med is? Nej. Okej. Okay. Samma käk idag. Men idag dricker vi shots till maten. Alltså fy fan vad vidrigt. Sushi och shots. Okej, 1, 2, hej. One more. Förebild.
Nu är jag alltså hemma i Gävle igen efter 2 underbara dagar i Köpenhamn. Jag var ju dock där väldigt kort, så att jag har inte så mycket material som jag hade önskat därifrån. Typ den här vloggen har jag knappt filmat någonting. Och min energi var så låg. Och jag måste liksom sluta tro att jag kan göra bra vloggar när jag är svinbakis. Det går liksom inte. Kanske inte ska dricka i varje vlogg då, gumman. Så för att fylla ut dagens vlogg lite så tänkte jag visa vad jag köpte i Köpenhamn. Samt att ni har bett mig visa det. Jag har inte köpt mycket dock, för att vi shoppade bara typ så här i 2 timmar en dag. Jag skulle kunna åka till Köpenhamn typ i så här 3 dagar och bara shoppa. För att Köpenhamn har ju fett bra utbud och jag älskar ju att shoppa, men Hedvig, hon jag var där med, är inte lika shoppingintresserad. Så därför la vi inte ner så mycket tid på shopping. Okej, så först och främst, ni kanske såg dem i bakgrunden. Ja, jag köpte de här rutiga Vansen. För att jag är svag och följer trender. Så fort det här blev trendigt igen, jag bara, oh my god, måste ha. Men alltså innan, jag tyckte att de här har varit så fula. Skulle ju vara coolt att ha en egen åsikt någon gång, men det har inte jag. Så att jag hakade på. Sen köpte jag lite smycken. Det här är från Urban Outfitters. För jag älskar ju att såhär layera halsband. Alltså nu har jag ju ett silver och ett guld. Men det är ju skönt med sådana här som redan sitter ihop. Och sen köpte jag även ett par gulliga ringar. Jag vet inte vart de här var ifrån dock. Det var någon liten butik där. Sen det här var också på Urban Outfitters. En vit spets-BH. Och en sån här basic Calvin Klein. Den här är från Topshop. Den här kjolen är också Topshop. Typ gul, lite såhär leopard. Och sen den här hade jag på mig förra vloggen. Den är från Topshop. Chicago Bulls tishan. Den här är från Urban Outfitters. Så den här är så jävla kaxig, den här tröjan. Då står det, sorry, can't please them all. Och så är det ju. Och sen det sista, så köpte jag 2 tröjor som är ganska fula. Så jag vet inte riktigt varför jag köpte de här. När fan ska jag ha en grön t-shirt? Eller en gul? vet ej, men jag tyckte det kändes aktuellt när jag var där, uppenbarligen. Och det var faktiskt allt. Det var inget roligare än så. Som sagt så har jag inte vloggat mycket den här resan, för att jag var inte där länge. Men jag åker till Göteborg nu på torsdag. Och ska plåta min kommande kollektion för Naked. Ja, det kommer mer kollektioner. Och då kommer jag vlogga. För i samband med den Göteborg-vistelsen så ska jag även gå på Way Out West med Agnes. Och jag har aldrig varit på Way Out West. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Dock ska det regna. Så jag vet inte riktigt vad man ska packa med för kläder. Men det får vi lösa. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här vloggen. Lite grann, även fast jag hade lite dålig energi och var jättebakis. Om ni inte gillade den så kommer det fler, som sagt, väldigt snart. Men ni får ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!